Oh, hello. Vad ska vi se? Om vi får med oss någon. Har vi ingen online? Tjenare Linus! Tjena. Jag väntar in lite folk här så vi kanske får slippa köra solo, men jag kan köra en solo, värma upp lite. Är läget med dig då, Linus? Up some popping. Måste man göra så här. Ja, det är bra det. Ja, där. Det är bättre på att göra snus än att spela pub, antar jag. Låg FPS idag, så fan.
ut och skatta lite nu igen. Vi ser. Dö lite. Frågan om man... om man var nöjd med senaste snuset. Shit, han sköt benet igen. Varför har jag så låg FPS? Trevligt. Ja, vi fortsätter att värma upp tills det kommer in lite folk. Jag får fasen ta den här ladan alltså.
Vi får se om vi hittar någon loot. Två dudes till. Jag har fått vapen eller? Backpack, badass quest. Den rörde sig där kring någonstans. Fan, tror du inte det blev tre västen för? En dåre. Jaha, det var trasig redan. Aha, I see. Vad är det där? Så. Den är där va.
Jag gillar inte M4 längre. Jag tycker den har blivit riktigt kass faktiskt. Jag har kört umpen, men... Alltså, umpen, om vi pratar så automatvapen, så umpen och vektorn tycker jag har blivit riktigt bra. Sen är ju såklart skaren, eller vad säger jag, ja, skaren som andra kanske är lätt att göra, som jag sniper, då är ju skaren är ju riktigt favorit. 98, vad är det? Sen har vi M24 på dropp, den är ju helt underbar. AVM:en är ju grym, men... Vi ska få skott där. Gillar du? Oj. Jag hoppas jag hörde när jag körde bil där. Jag skulle ha lite 762 också. Så. Ja, så M4. Ja. Det är inte lika bra längre. Tjena Poppe! Absolut! Absolut! Lite trött efter värmen idag, men annars är det bra. Själv då? En till bil. Se vad du hade för något då.
Men ingen som plockar 762. Jag letar lite själv. Fan, sköt dåligt. Vadå då? Har du startat appen? Då får du vänta en stund för jag kommer in så fort jag är klar. Jag är iväg här också. Jag vill inget. Jag tror det var en till här någonstans, va? Så där, hur går det, Ville? Jo, det går ganska bra. Jag har 4 dödade, 37 kvar. Ja, nice. Tjena igen, noobs. SKS:en. Dödat alla med. Faktiskt. Har alla börjat med det? Du, jag hör mig själv i eko. Via mig? Ja. Gör det. Nu då? Du måste säga något om jag hör dig. Ja, det... Ja, jag hör mig själv. Jag får prata lite lågt. Men det är för det så för. Micken kanske dumt inställd eller någonting. Jag vet inte. Det verkar vara någon rundgång ibland. Ja, ibland funkar när jag startar om mitt jävla. Där uppe åker en jävel. Du hade en Astro? Ja. Det är ju lite issues med dem tydligen. Särskilt när man kör med öppna kåpor som jag gör och inte slutna. Ja. Ändå ser de ju halvdyra ändå. Ja, de är ju svindyra. Rent ut sagt. A50, vad går den på? 2,5. Ja, jag tror jag köpte den för 3. Ja, 3 och 4. Nej, men kills. Åh, nu jävlar. Jag loggade in, jag spelade någon random squads förut. Mm, jag såg att du satt och körde. Helvete, vad bra. Just fan, jag måste ju för fan ta mig, jag får skita han. Jag måste ta mig mot zon. Var de duktiga? Ja, de var duktiga. Hör du själv fortfarande? Nej, jag pratar lite lågt. Ja. Jag sänkte också lite så. Tack! Jag har ju spelat skit i en veckas tid och sen helt plötsligt går jag in och skapar sönder med fyrskåpen SKS.
Dock ligger jag långt ifrån zon nu. Fuck. Nej, vi tar en spruta. Emily, har du startat Google Home-appen? Prova bara att starta den så brukar det lösa sig. Vad sa du? Du ska ansluta till det där wifi-et. Det är bara att söka wifi och sen tar du den som heter Google Chrome. Så ska du koppla in det på den. Då kommer du hoppa igång. Skynda, skynda, skynda. Jalla, jalla. Åh, vad dåligt jag kommer in. Fan, helt öppet. Jag kan ju skatta på mig direkt. Var för sig en moppe där. Och jag och köra moppe. Jag vet inte ens vilka knappar man använder. Alltså, på moppen? Ja, för att tilta fram och bakåt. Bakåt är mellanslag och framåt är kontroll, tror jag. Vänster kontroll. Om du har shift. Men, oh. Mellanslag är ju broms också. Ja, det handlar, ja, men det är bara när du är i luften på det. Ja. Och sen höger och vänster, det är ju I och Q. Och så åker rakt in i red zone också. Tack. Oj, oh, jävlar, nu valt det. Ah, ja, det är lugnt. Jag tog ingen skada. Jag kommer ju dö av red zone också. Nej, jag får hoppa upp på moppen igen. Res på dig. Nej, nu åker jag på moppen igen. Det blir jag skottat på. Alltså, jag säger det, jag kör en moppe, det går inte. Åh jävla högt då. Kan man hoppa högt med moppen utan att det går sönder? Ja, det kan man. Kolla stream. Åh jävla, jag träffade hört. Åh. Fan, du får kläm på motorcykeln. Tycker du? Men du ser ju inte styret, så du ser ju inte hur du går till. Ja, precis. Ja, titta. Det hör ju smälla fan överallt. Jag ser ingen. Det var nära, ja. Sjukt nära. Lite för nära nästan. Ingen minns en fegis. Värsta nu, jag står ju bra, men skulle jag komma där.
Där var en jävel. Missa tredje skottet, det är dödande. Nära. Player unknown battleground. Trasigt. Ska piss långt eller? Ah. Helvete. Ett skott till och det var död. Men jag tyckte jag fick inte så mycket träffa på honom i huvudet där. Fick eller om zonen hade kommit några meter till. Och det är den tagit. Ja. Skjuter den på då? Ah! Ja. Där, åkte jag på en smäll. Jag har ingen aning om vart han satt. Silence hade han. Eller undrar om det här var det han jag... Oh. Ah, ja, så kan det vara. Exit lobby. Nu kör vi lite... Vad kom jag på? 19:e plats. Ah, ja. Kommer snart tillbaka. Jag ska hjälpa Emily att koppla in Chromecasten, Patrik. Yes, yes, yes. Thank you.
Så där. Ett spöke bakom mig. Åh, vad det låser i hand. Är du inne, Patrik? Nu är du tillbaka. Ja, nu är jag. Jag också. Är du online? Nej, det var som jättekonstigt ute i lobbyn. Jaså? All? Nej, det är stängt allting. Ja, precis. Är det någon update eller? An error occurred. Har de några issues? Servers are not. Servers are busy. Där startar de Steam om det brukar komma auto-uppdateringar då. Ja. Nu kom jag in, men det är fortfarande en error occurred. Det var typiskt om det precis nu. Ja, precis när vi ska börja spela. Det... Vart har de sin största klientel, PUBG? Är det i Asien eller är det... Jag vet inte om det är USA Europa. Eller om det är... Ja, eller vad heter Asien? Det är väldigt många kineser som började spela när de släppte. Ja, men typ hälften har säkert blivit bannade sedan dess. Precis. Precis. Nej, för jag tänker USA, då är klockan... New York är klockan 6 eller 15 ungefär och i Kalifornien är klockan 12. Ja. Men är det Asien. Så är det väl ungefär lika mycket framåt. Det vill säga mitt i natten nu. Ja. Kolla på down detector. Ja. Det är vibrerar hela tiden. Shroud went live. Vi ska kolla om han kan spela då. Vi tittar om Shroud kan spela. Dr. Disrespect kommer inte in. Eller? Gör det inte. Nej. Vad menar du med det, noobs? Eller jo, nu. Kom man in. En error occurred, står det bara. Jag hoppar in.
Sen tryckte jag på start, hur ser det som hände. Preparing stod det. Ingen kommer in, Choco Taco. Ingen. Jaha, vad ska man göra då här i livet? Ja. Hej. Det var ju en bummer, så att säga. Ja, man vill ge någon fingret kanske. Någon har slant på någon kabel. Ja, någon som snubblar där. Vad ska vi göra då? Man försöker leta om det står någonting på PUBG, men det gör det inte. Inte. Down detector, eller down vad fan det heter, detector. Det var inte snällt. Det var inte bra. Vad ska vi spela då? Testservern? Nej. Den är inte uppe säkert. Rocket League? Att den ska sänka. Golf with friends? CS? Om vi tar... Det servern om den funkar. Ja, prova du. Jag har inte laddat ner den så. Innan jag laddar ner den. Ja, där kommer man ju till. Nej, det var. Ja, vad har du för spel? Counter-Strike, Deps, eller vad fan heter det? Golf with Friends, Just Cause 3, PUBG och Rocket League. Så mycket mer har jag faktiskt inte. Du har inte Payday 2, va? Nej. Nej. Icke. Men vad, man bara Golf with Friends, kan man vara två på det, eller? Har du kört det, eller? Nej. Det är typ minigolf. Alltså. Ja, så här med, du kan köra med fyrkantig boll kan du få trekantig och grejer. Det är så här riktigt fyllig spel. Är du bra på Rocket League? Om jag får hämta min dosa. För jag var jättelänge sedan jag spelade. Det var jättelänge sedan för mig med, men jag kan ladda ner det. Ta ja, mig någon minut. Ja. Det är bara ha Dr. Disrespect streamen igång så ser man om man kommer in. Ja. Dock har jag min USB-kabel i bilen tror jag med mig den. Men jaha du. Jag kör inte med tangentbord. Men det går att lösa. Jag har andra USB-kablar. Jag springer och hämtar den.
Jag får göra så här, Patrik. Medan jag installerar så springer ner i bilen och hämtar kabeln. Ja, bra där. Smart. Åh, oh, vad långt jag bort hade parkerat. Oj. Oh.
Jaha, filma bilen. Ja. Jag tänkte, fan vilken tid det tog. Det var ju bilar rakt nedanför. Ja. Nej, hade ni fel bil? Inte så. Jag laddade mitt Bluetooth headset. Nu ska vi se. Upp. Kör full racer, vet du. Racer-kontroller också. Ska vi köra lite risers också. Ja, tack. Jättegärna. Så. Starta spel. Det var redan klart, tror jag. Så. Hör du mig fortfarande, Patrik? Patrik? Varför har jag inget ljud för? Hallå? Jag hörs inte. Vad fan händer nu då? Patrik? Patrik? Hörs det något? Nej. Patrik? Patrik? Japp. Nu. Han valde ju Razer. Nej, vi är part. Jag har aldrig spelat. Vad hände med nu? Jag har aldrig spelat det på. Eller jag har kört det på datorn, men inte mycket. Ja, jag har aldrig kört party, så jag vet inte. Det blir spännande det här. Nej, där. Create party. Nej. Jag hörde ditt game också. Också? Mm. Okej. Okay. Allt du trycker på. Ja, okej. Okay. Mm. Då har jag valt fel. Mikrofon. Fäll mikrofon. Linje. Nej, där ska det vara. Så. Då ska vi ändra det där också. Alla går över till Fortnite. Nu då? Ja. Nu okay. Blir det bättre. Det står ju kryss create party, står det. Fick du någon eller? Ja. Så. Ja. Jag ska bara... Garage. Vad är det för bilar då? Ja, jag kan köra med den, det blir bra.
Då kör vi. Lite Rocket Leagues. Får se hur det här funkar. Oj, hur var kontrollerna? Jag vet inte, jag har bara kört på... Flyga i luften och hålla på, det kan inte jag. Det kan du överlåta till mig. Kör du... Vad kör du för game? Casual match. Ja, nu ska jag bara se om jag kommer kan boosta med. Alltså. Det kan vara shift då. Nej, det var det inte. Aha, oj. Dock skulle behöva ställa upp en FPS, men den ligger på 50. Kommer åt nå... Aha! Jag kommer åt någon... Jag måste ställa in knapparna sen, känner jag. Den ska ju vara vinkla. Ah. Kör du. Knocka, knocka. Bra. Men det är fel vinkelknapp ju. Oj, jag snurrar. Jag sätter det. Nej. Nej! Jag tror han ska slå. Jag kommer åt den jävla knappen hela tiden. Nej, jag missade. Fuck. Åh, vilken passning. Ja, det är. Jag har inte... Jag vet inte vilka vinklar med. Det är skitirriterande. Press A to skip. Det är Xbox-kontroller på säkert. Jaha. Ja, nu har jag inte bollkamp på. Nu har du satt den. Nej, det gjorde jag inte. Kommer det. Ja, passa, passa. Nej, jag missade. Du är öppet mål. Ja, jag kan inte vinkla min bil heller. Så. Borde kunna finnas någon sån här Xbox-kontroller och sånt. Nej, det är det. Kör med mig. Jo, det är det. Äh, missa! Oh, du med. Jag vet inte varför jag har typ 50 FPS. Du kan ställa in den, såg jag. Jag såg att min var kappad till 120. Ja, men sen den fladdrar så fan, ja. Ah, jo då. Nej! Nej! Vilken räddning! Den går emot. Oh, nej. Nej. Där går emot. Lägg framåt det. Nej! Han puttar på mig. Nej, det var inte det. Nej! Men missade jag åt dig! Oj, jag var på att köra. Nej, jag har inte min slide-knapp. Jag vet inte vilken det är.
Jag vet inte vilken slide-knappen är. Fan. Kör du, kör du. Är du med? Ja. Nej, fel knapp. Ja, det är många kontroller då, eller? Ja, särskilt när du kör tangentbord. Ja. Jävlar. Saved by the keeper! 60 seconds left on the clock. Kör in den, kör in den. Nej. What a save! En, ett i boost också. Ah. Oh, du. Ooh. 30 seconds left on the clock. Ay, oh, fuck. Men vad fan, så missar jag som en jävla. Ah, du slog inte lika bra. Ah. Undrar om den har knapparna inställd. Nej. Timingen som inte. Ja, oh, helt käpprätt åt skog. Nej, han inte. Next match, vi backar då. Exit till main menu. Options. Controls. Du hade någonting i options i video, ja, men det kanske det. Du såg. Nej, jag inte, det glömde jag bort. Max FPS 120. Bara har du V-Sync på? Ja, jag hade det. Max 255, eller hur? Jag har 250, du. Kan ändå inte gå högre än 165. Sen är allting på high quality. Ja. Mm. Ja, då kör vi. Vänta, vänta. Jag kunde göra sådär. Så, du är part och leader. Så. Jaha. Gör det här. När Shroud gick online så hade han 42 000 som späckade. Ja. Så när PUBG inte funkade så började han köra Fortnite. Nu är han nere i 26. Ja. Jag tror de som tittar på Fortnite, de tittar ju nog på Ninja, tror jag. Har du sett han spela någon? Ninja, ja. Ja. Mm. Men nu är vertical syncen i. Jaha. Jag var tvungen att applya den, det var därför.
Det kan ju vara för att jag kör med... Motion blur ska man ju inte ha. Dynamic shadows behöver man inte ha heller, det är helt värdelöst ju. Depth of field, den ska man inte ha ju. Vilka FPS lägger du på? Ja, jag har ju den här inbyggda som jag ser i G-Sync, 165. Vart leder man lägger så att man ser den? I... Steam? Nej, i... I spelet, Rocket League. Det vet jag inte. Jag kör Steams. Ja, men då måste jag nog starta om allting. Ja, men vi skiter där. Det spelar ingen roll. Jag ligger på 100... 99, lite såhär. Ja, nu söker vi. Alltså det är 134 000 spelare. Det är jävligt populärt där. Ja. Det kom ju typ för något år sedan va? Ja, det är... Två kanske. Ja, det har väl varit till PS och Xbox, ja, längre va? Men det är fortfarande... Jag får ju fortfarande upp den där jävla rutan. Det måste jag ändra. Den där jävla... Ja, de... Men fan drog de? Men vi backar bak exit nu, men för det är en jävla knappjävelsen. Jaha, knappen. Ja, jag får upp en text över hela... Det är någon, det är scoreboard, vad fan kan det, heter det så? Men jag kan i och för sig ändra till powerslag. Alltså han tappade hur mycket som helst när han... När han bytte alltså. Vadå? Nu fick vi merit igen. Samma? Ja. Jag förstår fortfarande inte varför jag har så dålig FPS. Men... Oj, fel knapp. Nu har jag...
samma som jag byter vinkel med. Den skulle jag ju byta till såklart. Fan vad irriterande. Åh nej. Nej, jag kan inte byta. Jag kan inte snurra men jag måste byta det där. Det står att jag har 54 FPS liksom. Ja, det är ju något galet. Fan, jag kan inte styra i luften. Kuk också. Åh nej! Ah. Du får köra själv en stund. Jag måste byta det där. Ja. Nej, så rädda. Den tar du. Nej! Nej! Han var millisekunden före. Nej, jag träffade den. Fuck. Bra. Ja, bra. Perfekt. Nej! Ah, han sprängde mig. Åh oh, nej, jag slår in den! Fuck! Ah! Han träffar på mig på, kolla, replayen. Jag går upp där och så träffar han mig i arslet. Fuck shit. Jag fortsätter, jag fortsätter. Nej, jag missar. Fortsätt. Fuck. Bra, den sitter. Nej! Gör den inte? Jo, det var. Uff, det var precis. Det är du som krockar. I'll take it. Take it, take it. Ja, låt oss tabba ut så. Kommer snart. Nej. Oh shit, jag såg honom. Nu. Perfekt. Amen. Det kommer fortfarande åt fel knapp. Åh, det laggar. Nej.
Nej, men gud vad dåligt. Nej, jag la upp honom så snyggt. Oh! Vi har inte lärt känna varandra så länge på det här spelet. Så. Nej, du vet inte. Ett år sedan jag spelade det här senast. Du vet inte hur jag lägger upp dem. Så jag och Svenne, han vet ju precis hur jag... Jag kommer med fart. Oj, oj. Nej! Jag tryckte in båda i mål. Kör. Nej, fan. Jag bara mosa in dem i mål. Ja, det är så svårt. Varför blinkar hans ping? 36, bla bla bla. Ja, nu fick jag... Exit med en. Eller du kanske åker med ut, jag vet inte. Jag vill ju powerslida med den där knappen, men den är ju tydligen gjord för något. Jag måste kolla, jag kan fan inte ha det. Vad är det för knapp då? Vad heter... Scoreboard, där. Sätter den som... Den då. Och så sätter vi... Power slide där. Så, nu kör vi rankat. Okej. Ja, vilken huvudvärk jag har. Solen, vet du. Ja, för lite vatten. Jag dricker så mycket vatten som helst. Det spelar ingen roll. Ragnar kör vi mot. Vad ett trevligt namn. Ah, han missade. Men jag har fortfarande världens jävla lagg. Det flyter inte alls för mig, gör det inte? Jag rycker så in i helvete. Fy fan vad det rycker. Det är såhär hela tiden. Nej, det här går inte att spela. Nej, jag ser ingenting på allting. Oj. Fy fan vad det rycker. Ändå ligger på 90 fps. Men... ja... Måste du starta om Steam kanske? Jag vet inte, eller om det är för streamen. Jag stänger.